Yes, det var min coola, jag vet inte, beatbox-intro. Jag skulle kunna göra såhär beatbox-intro nu. Såhär va. Alltså jag kan inte beatbox, men ni förstår poängen. Ja, det här blir i alla fall del 7 eller någonting utav Deadlight. Men gud, var försvann pojken? Och shit, flashback igen. What the fuck? Lydia. My sweet Lydia. Och varför i hela världen tror du att det är henne hela tiden? Det kan ju lika gärna vara någon annan flicka. Fast man borde egentligen känna igen sin. Jag bedömer inte. Men var tog ungen vägen? Man springer så snabbt. Stör mig. What? Cutscene. What? Han har skådat döden. Okej. Ja, men skämtar du eller? Vad är det där för? Alltså, förlåt om jag inte läser högt nu, men jag typ räknar med att ni också gör det. Eller vad säger jag? Nu kommer ju han och råttan upp ju. Stadium. Ska jag gå på fotboll alltså? Even more so the Sand Needle. Space Needle till mig. Sand Needle, what the fuck? ja. Alltså, förlåt om jag inte läser högt, så jag har redan sagt det, men ändå. Vi får läsa själva helt enkelt. Okej. Okay. Det var i alla fall varit lite nice med lite musik eller någonting bakgrunden på de här katsinerna. Lite tråkigt men bara så här bilder typ. Jag inte vet jag. Någonting kan man ha. Men guess that's how they wanted to make it. According to what the rat told me, if I cross the parking lot, I'll come to the stadium that was used as a safe place for survivors. Shit. Bort. Ah, bort. Ah, shit. Oh my god. Åh, jag är så rolig. Man kanske bara kan springa igenom hela utan att dö kanske. Ska se. Och så kan jag gå ner först då. Och så måste han säga allt det där igen som han nyss sa. För han måste alltid upprepa allting han säger. What the rat told me. If I cross the parking lot, I'll come to the stadium that was used as a safe place for survivors. Alltså det här är svårt. Nej, men det är inte svårt, men det är ett stöd. Men hur kan jag dö igen? Skämtar du eller? Jag skulle bara kunna spamma med yxan bara. Jag vet inte. Kan jag testa det faktiskt. Det känns lite säkrare än att bara rusa igenom allt. Kan jag testa det? According to what the rat told me, if I cross the parking lot, I'll come to the stadium that was used as a safe place for survivors. Ja, just det. Man har ju stamina också. Shit. Eller stamina, eller hur det uttalas. Jag bryr mig inte direkt, men... Dö! Scheissa! Ja! Vad händer? Okej, nu bara rusar vi. Jag känner att nu är jag på sånt humör igen. Jag vet inte varför, men... Jag har väl lärt mig någonting konstigt idag, jag vet inte. Faktiskt så var jag på restaurang idag. Det var ju alla en pass dag idag, faktiskt. När jag spelade in det här alltså så var det. Men varför stannar den alltid mig? Jag borde kunna bara springa igenom den som vanligt, men... Shit! Ja, men gud! Jag blir så sur, men varför? Alltså, jag fattar inte. Hur... Varför är det här så svårt nu då? Det är jätteskumt. Jag skulle bara kunna hänga kvar det här rummet tills de är färdiga typ eller någonting. Jag vet inte. According to what the rat told me, if I cross the parking lot, I'll
Om vi gör så här. Spring vi. Nu! Nej! Det går inte! Shit! Vi gör så här. Åh! Det är bitch! Nej! Dö! Spring! Shit! Oh my god! Jag kan klara det! Jag gjorde det! Nej! Upp! Nej! Skjut sönder den där! Inte skjut sönder, men... Okej. Tack och lov. Det är sådana här tillfällen man blir riktigt så här. Hurra! Han kanske har en pistol här. Det hade han till och med. Det var bara en ren gissning också. Men skämtar du eller? Hade han ingen pistol här? Jaha, mouse wheel down to switch weapons. Ja, jag kan ändra då. Han borde ju ändå få revolven som default när han tar upp den eller någonting. Men... Defuelt. That's swinglish. Jag är så himla PC-nördig va? Men jag... Ni är viktigare än PC-blåsan du. Jag tycker nästan det. Jag kör vidare i alla fall. Men du! Va? Ta det lugnt nu va? Ta det lugnt! Varför dör du hela tiden? Unge man. Jag bara undrar. På min tid, då dog vi inte. Då levde vi. What? Vad hände där? Han stod på bilen och så dog han. What? Ah, vänta! Jag kan skjuta på bilen! Så dör de! Eller inte? Bara hoppa ner. Eller kanske... Ah, shit! Ah, okej, det gick bra i alla fall. Upp. Jag ska ju inte ens dit. Ha! Shit! Oh my god! Nej! Vart ska jag egentligen? Ska jag upp på bilen eller? Jag fattar inte det. Jag blir förvirrad. Jag blir så ledsen. Nej, jag skämtar. Okej, så alltså. Det ser lite bättre ut det där. Men, ska jag stå och jucka på den här bilen? Vad ska jag göra? Nej, jag ska hit. Smart. Oh shit, det var ju en där. Det hade jag inte räknat med. Jag väntade inte att han skulle komma där. Popo börjar bli lite oförutsägbar. Där. I luftterrorman. Where the magic happens. Okej, det lät fel, men... Ja, ni fattar vad jag menar. Nej! Inte du! Nej, jag har ett liv kvar! Jag gillar inte det här. Men kan jag inte bara förvandlas till zombie och typ aldrig dö? Det har varit mycket enklare då. Okej, genom här. Genom detta trånga utrymme. Och så var det Desa igen som kommer och hälsar på mig. Jag gillar inte när främlingar tar på mig, särskilt inte de som är redan döda, men inte är riktigt döda i alla fall. De rör på sig och de har händer och fötter. Wow. Wow. Mama. Didn't mean to kill zombie. If I'm not back again this time tomorrow, carry on, as if nothing really killed me. I see a little fella. Men gud, hur hände det där? What? Jag gick upp på stegen och så bara dog jag ner. Det här spelet blir bara underliggande. Alltså, jag kan inte sitta fast här hur länge som helst. Nu gör vi det här. Let's do this! Nu känner jag att det här är min tid. Nu borde vi bara kunna... Nu vet att zombie kommer där, vi bara... Sorry. Han bara dog direkt. Skills! Yes. Och så upp. Det gjorde jag utan att dö ett enda liv. Det kallar jag skills. Nu har jag pistolen här så jag bara kan skjuta när den kommer här. Skjut huvudet, inte fötterna! Shit! Fel! Ställe! Och skjuta på! Nej! Varför? Okej. Fokus nu. Allt jag behöver göra är att inte dö.
är det så jäkla svårt. Tydligen. Babo. Okej, okay. Oh shit, nu kom de där. Ah, nu borde vi bara kunna... Oh shit. Okej, okay, spring upp. Okej, okay. Det första vi gör nu det är att skjuta den som är där. I huvudet, rakt i huvudet så att han dör. Inte på fötterna, i huvudet. Okej, okay, okej, okay. huvudet nu. Nej. Ja, oh, yes. Och den där med. Yes, ha. Och den där med kanske. Yes. Ja, jag såg det. Okej. Okay. Nu borde vi bara kunna sprinta. Nu borde vara en checkpoint här. Jag tycker nästan det alltså. Annars är det lite elakt. Okej, okay, det känns som att vi har... Ja, ah, ska bara ladda min pistol. Och nu undrar varför jag smekte min hand sådär. Okej. Okay. Åh, medpack, så himla gött. Så himla gött, du. Så himla gött, va? What? Okej. Det borde inte vara så långt nu kvar. Känns som att stadion borde ligga här. Nej. Oh shit, det var där. Jag tror att du är del av pelaren. Oh, what the fuck? Oh my god! Spring! Spring för livet! Unge man! Spring för ditt liv! Ha. Nu är det hett här. Mina ben skakar. Jag vet inte varför. This was the Emerald City once. Not anymore. Åh gud, han påminner om den berättaren i det här Alan Poes dikt. Ja, jag kan inte prata om det nu, jag är alldeles så spänd. I alla fall, shit. Oh my god, jag kommer dö. Hur kan jag överleva detta? Spring nu, för fan, spring. Vart ska jag? Ska jag upp dit eller? Jag fattar inte det. Skjut nu då, skjut. Skjut, där. Vad var jag skulle säga? Jo, hans rösten påminner om den berättarrösten i Alan Poes videoversion av dikten han skrev. Raven. Vad han heter. Oh, så heter han. Men det är ju en där. Vad ska du göra va? Ska du komma ner eller? Nej, tänkte väl det. Oh shit! Oh, hjälp! Hjälp! Ah, shit! Oh. Ska jag... Ja, den steg ju. Den borde jag kunna nå alltså. Det hade jag inte gjort i verkligheten, men... Detta är ju Deadlight, så... Men gud. Jaha, det var en sån där. Jag trodde det var typ i förgrunden. Det var väldigt suddigt, så det skulle kunna vara det alltså. What? What the fuck? Okej. Okay. Nej, men du spring som en man. Vi räknar med dig. Så, nu... Oh, den bara... Oj. Come on, leave him alone. We'll take care of him soon enough. He's just a poor old man. That jackass says the real military will save him. Who does he think we are? Nu är det ljud. Well, poor old man hit me. This isn't the end of this. You hear me? Okej. Okay. Nu var det ljud till. Jag fattar inte. Varför? Vad händer här nere egentligen? My friend. He's alive. What the hell? There's no time to lose. They've already loaded the supplies onto the helicopter. We still need to make a stop at the safe point before returning to base. Let's go. Now we'll see who has the last laugh, old man. Oj då. Jag måste hjälpa min man. Ur vägen! Shit! Okej, Ja du. Those new law bastards are torturing Ben and feeding him to those damn shadows. I've got to hurry. Men du, jag har inga skott ju. Men hur ska jag göra detta? Vänta, yxan. Men kom igen. Bara för att det är plexiglas behöver inte betyda att det är hårt som helikopterglas. Och nu börjar din stamina ta slut med. Men gud, hur ska jag göra? Jag fattar inte. I don't get it. I don't have a clue. Ska jag hit eller? Jag kanske kan gå här under den arenan kanske. Någonting. Jo, det kan jag. Det kan jag. Som något smart. Och nu börjar urinblåsan verka. Even a guy like me could believe in God. Ser du det? Ja, shotgun. Nice. Ja, jag får avsluta delen här tyvärr. För jag måste verkligen gå på toa. Och jag måste avsluta för att tiden är knapp. Men jag vill tacka för att ni tittade. Glöm inte att prenumerera om ni inte har gjort det. Eller typ gilla videon och skriva en kommentar.
så syns vi i nästa del. Så hej då!